Det var den 14 oktober. Han blev född I ett litet hus. Hans far arbetade på en gummistrickfabrik och Arne var ett sinnsigt vackert barn. Men det var det bara hans mor som syns. Arne Olsen en man. Har en storebror köpt på TV-shop I fjol. Arne Olsen dricker kaffe utan mjölk och socker och kaffe. Han jobbar nere på fabriken hur hans far.